2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 10 kvar. Kom igen nu. 12 13 14 15 16 5 kvar. 17 41 18 19 Kom igen. 2 kvar. Du har knappt puls. Kom igen nu. 20. Ta in nu då. Där ja, kom igen. Så, 21 rep vila. Nu kör vi. Rätt armarna. 5 6 7 9 10. Ja, precis, jag missade en. Mycket bra. Kom igen nu. 11 12 13 14 15 16 Fan, bra kört här. 5 kvar. Ton. 18 19 20 21 Mycket bra. 3 minuter och 25 sekunder. En. Två. Tre. Fyra. Fyra minuter där. Fem. Sex. Två i taget är för lite. Kom igen nu. Sju. Åtta. Sju kvar. Tio sekunders vila där. Nio. Tio, precis, exakt. Elva.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 sekunders vila. 12. 13. Bra, en... Nej, slita upp en tvåa nu. Det är bara två kvar. Kasta upp dem. Kör. Kör. Det är två rep. Kör nu då. Vad står du och vilar för? Kom igen. En. Där ja. Släpp den. Släpp den. Kom igen. Kör nu. En riktigt bra tid på gång här om du kan skärpa dig nu. Nej, knyt ihop den här nu. Kom igen. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Mycket bra. Mycket bra. Tryck på tre till nu. Eller mer. Nio rep, mycket bra. Jag har sex repetitioner kvar här. En. Två. Tre. Tre kvar. 13. 14. 15. Oerhört bra. Shit. 7 minuter, 10 sekunder där. Tre treor. Kom igen, kör nu. Mycket bra fart på den. På det igen. Fyra. Det är bara mentalt. Det är bara mentalt. Kom igen nu. Jag har 5 rep kvar. Kör nu. 5 rep. Det är ingenting. 5. Precis. 6. Mycket bra tänkt. Och så bara kör du på så där. Gör så där nu. Kom igen, du har gjort 6 nu. 3 kvar. Kör. Snyggt. 7. 2 rep kvar. 2 rep kan du göra vilken tid på året som helst. Det är bara att köra. När som helst kan du göra det. Och en till tar du bara på ren jävla. Så kom igen nu, en till. Kasta upp den här nu. Du är på väg att missa ditt förra rekord om du inte kör den här nu. Där ja. Och så kör du bort hit. 8.50. Kör nu då. 2. 3. 4. 5. Bra. 4 rep kvar. 2 rep kvar. En. Två. 9 minuter och 10 sekunder. Du kapade det med alltså 1 minut. Fett bra.